vet du hur gammal jag är? Ja, vissa kanske tror jag är 25, andra kanske tror jag är 30, men jag är i själva verket typ 7. Jag ska tydligen gå i skolan igen. Vi ska spela ett spel som heter någonting med high school. Det är alltså ett high school spel. Vänta nu, när man går, är det high school? De är inte 7 år gammal, de är mer 17 år gammal. Så, 17 år gammal är jag och jag ska in i den här underbara världen. Klockan är 12, nej 1 är den. Okej, okay. Shabba shabba. Ooh, kan man ha andra kläder på sig? Man kan också flyga iväg som stålmannen tydligen i den här världen. Det gillar jag. Royal High. Okej, okay. Men jag är tydligen ny i den här klassen, eller i den här skolan. Restrooms, gentlemen, ladies. Okej, okay, jag är nog en gentleman. Okej, okay, här är toaletten alltså. Väldigt fin toalett om jag säger det själv. Här är väl alltså toaletterna. Vänta, en gång till. Yes, det är ett pruttljud när man går på toa, jag älskar det. Vi har alltså en hel del att stå i. Vi måste ta reda på att allting ligger. Homework turn in. Oh, så när vi har gjort våran läxa varje dag, då är det här man ska lämna in läxan. You haven't been assigned any homework yet. Exakt, jag har inte fått någon läxa. Så vi kan inte lämna in läxan då. Wow, vänta. Ja, om jag dubbelklickar på hoppa, då kan jag flyga runt. Ah, okej, okay, så alla kan vara stålmannen. Det låter ju som en riktigt bra high school. Det är ju jävligt schysst att man blir stålmannen. Här vill jag stå. Här vill jag stå och vinka ner till alla mina undersåtar. Hej, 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 hej. Vi ska ju fixa ett skåp till oss själva. Det var ju viktigt tydligen. Och här har vi då några skåp. Vi skulle väl kunna ta... Här har vi... Sara har sitt skåp där. Nice där, Hogwid. Vi tar väl bredvid Hogwid. Fyran tar vi. Då ska vi alltså ta en låskod. Vad ska vi ta? Du ska ha fyra nummer. 4, 3, 2, 1. Great. Kommer ihåg det där nu. Det är inte säkert. Tommy spelar. Så jag måste skriva in det då. 4, 3, 2, 1. Okej. Vad har jag då i mitt skåp? Backpack locker. The bad book, chemistry book, computer book. Okej, det beror på vilken... Beroende på vilken klass vi ska till eller vilken lektion så måste vi ta med oss rätt bok. Typ matteboken, engelska boken och så vidare. Så, vi tar och låser mitt skåp så drar vi vidare. Det står att det är 16 grader ute. Winter is 16 grader, det måste vara 16 minus då, eller? Och så är det natt. Så vi måste förmodligen vänta till det har blivit dag så att vi kan börja gå i skolan. Men det är perfekt då att vi kan springa runt här och... potion kemi har vi här inne. Det såg livsfarligt ut. Så klockan är faktiskt 5 på morgonen. Aj, 5 på morgonen. Nu ska vi se. Intercom, wake up. Okej, man går upp klockan 5 varje morgon alltså. I don't expect to see you. Vad stod det för någonting? Åh nej, vad ska vi göra? Morning, sorry. Breakfast is served at 6 a.m. sharp. Classes start at 7 a.m. Okej, men vart är frukosten? Hello, where is the breakfast? Jag frågar vart någonstans är frukosten. Jag är som lite ny här. Skulle någon kunna svara på mig det? Oh. Here, skriver hon. Okej, jag ska följa efter henne. Så du var här inne alltså, den var. Tack så mycket, jag är ny här. Perfekt, så frukosten... Där har vi menyn ju. Äta glass till frukost, vilken bra skola. Okej. Så frukosten öppnar klockan 6 till 7. Sen är det även öppet från 12 till 1 också. Då käkar man väl lunch antar jag. Så vi måste vänta i 10 minuter till ungefär. Woohoo! Då ska vår frukost vara redo att bli serverad. Yes, då kan vi alltså välja här. Vad ska vi ha till frukost? Jag tror jag tar lite vatten till frukost. Oh, 3 diamonds. Vi har 150 diamonds. Så okej. Vi köper lite vatten. Och sen så köper... Oj, det var mycket folk här. Nu var det populärt. Det var populärt att gå och käka nu. Meals. Space Zero, Pink... Vi kör det, vi lyxar till det första. You're always being made. Thomas ticket. Okej, Thomas spelar, perfekt. Kan jag ta någon annans, kan jag det? Nej det kan jag inte, där är min va. Nej, perfekt. Perfekt, ta och käka lite. Jag håller i hela brickan och trycker i mig. Ska vi ta och dricka lite vatten. Hur går skolan, frågar de nu. Det gäller att liksom börja bli vänner med dem som sagt och lära känna sina kompisar. Så jag frågar hur det går i skolan för dem. Så, och så trycker vi oss omeletten också. Tryck i dig, tryck. Hur äter jag den? Hur äter jag omeletten? Hello, Thomas spelar. Hello. Oh, okej, vi behöver musikboken från vårt skåp till nästa klass. Exakt, från klockan 7. Oj. Nej men, Emma sa att jag var söt. Okej, tack så mycket. Jag tror det var mig och menar i alla fall. Jag är ju ganska söt när jag sitter här och käkar bacon och ägg. Då ska vi sticka iväg till skåpet. Hämta vår bok till klassen. Upp, jag ska skynda oss. Vart har vi skåpet? Var är det här nere? Så, och så ska vi ta musikboken. Den ska vi med. Och så skulle vi kunna lägga bort vår omelett.
Eller hur? Vi lägger bort omeletten. Emma, ska du också gå på den klassen? Ja, det ska hon. Vad ska vi göra med boken nu då? Ska jag liksom... Oj, vad fint ni spelar. Tror jag. I-U... What? Åh nej! Emma, eller åh nej, Emma vill att jag ska bli hennes pojkvän. Jag tror... Emma, du är jättesnäll, du är jättesöt. Men jag är faktiskt ny här, jag måste fokusera på skolan. Kanske, säger jag. Vi kanske kan bli tillsammans. Nu kommer Sara och vill snacka med mig också. Hoppas inte Emma blir svartsjuk bara. Det här blir värsta triangeldramat här. Can you be my prom date? Åh nej, hon vill att jag ska bli hennes date prom. Och så står Emma bredvid. Men vi gör så, vi avvaktar lite med det. Vad har vi för skola nu? Vi har... Okej, vi har idrott. Perfekt, det här är jag bra på, vet ni. När börjar det? Okej, 3, 2, 1. Nu ska vi klara det. Woo! Vi ska vinna den här. Vi ska bli först i den här klassen. Åh, kolla, jag tror jag leder. Nice, nice, nice. Det här är alltså idrottslektionen. Och vi ska ringa en klocka. Vi ska vara först med att ringa en klocka. Men jag vet inte vad klockan är. Åh, vi ska hitåt, va? Och vad snabbt de sprang. Vad snabbt han sprang. Varför kan inte jag springa så där fort? Vart ska vi nu? Vi ska ner här. Och så hoppar vi vidare. Det här är lite som en obstacle course. Fan vad jag gillar det här spelet alltså. Det är riktigt nice. Okej, vi ska ner. Vi ska under. Och så upp. Ah, kom igen nu. Nej! Kom igen! Jag ska bli först upp. Åh nej, den där killen är bra. Den där killen är snabb. Han är riktigt snabb alltså. Åh nej. Chase heter han. Han heter Chase, den andra killen. Ah, vi kom tvåa. Du är snabb, sa jag till han. Han måste ju veta att han var faktiskt snabb. Det måste jag ge han. Han var väldigt, väldigt snabb, den här killen. Emma ger sig inte riktigt. Emma frågar igen. Eller hon frågade Emma om jag ville bli henne prom date. Jag... Åh. Alltså, jag vill ju liksom inte komma in och störa kemin i klassen som de kanske redan har. Jag är liksom ny. Okej, jag fick A. Inte A+, men jag fick A den här lektionen i alla fall. Det är nice, okej? Okay? Ja, vad bra. Emma frågar den där killen nu. Han som vann i idrotten. Det verkar som hon kommer att gå bli dejt med honom till prom. Vi får se. Det kanske är viktigt att ha en dejt. Men samtidigt känner jag... Det kanske är lugnt. Jag behöver nog inte ha någon dejt. Jag klarar mig ändå. Konstlektionen börjar... Alldeles strax, vi lägger bort musikboken. Och så tar vi artbook. Och så tar vi boom. Oh, okej, okay. Vi ska försöka måla den där så lik som möjligt. Där borta. Det är den vi ska försöka måla av. Men det är fan lite svårt alltså. Man kanske ska ta samma färg. Så slipper man byta hela tiden. Så. Och så tar vi någon rosa på kanten där. Det där är fel rosa. Vi måste ha mer den, tror jag. Hur lång tid har man på sig? Svart har vi där, och så har vi röd. Boom, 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 boom. Och så svart har vi där också, det missade jag. Sen har vi ljusblå också, va? Vart jag godkänd? Blev jag godkänd? Ja, där går lärare runt kanske. Nej, det verkar inte vara en lärare, men det verkar vara... Ja, oh, nice, säger hon. Thanks! Tack så mycket, vad snäll du som går runt och ger komplimanger sådär. Vänta, kan jag måla på någon annan? Det hade varit roligt. Nej, det kan man inte. Ja, jag fick A betyg där också. Fasiken var nice. Det var jättebra. Vi har fått bra betyg hittills. Det gillar jag. Alltså att alla frågar om de vill prom dates. Alla liksom vill ha en date till balen. Näst på tur är simning. Så vi skulle faktiskt kunna ta och lägga bort. Vi lägger bort våran artbook. Den behöver vi inte ha med oss nu. Så stänger vi här. Det är viktigt. Oh, okej. Det verkar vara... Nej, vad roligt. Det är ju typ wipeout. Wipeout-tävlingar. Fasiken var nice. Okej, det gäller att vara på gång här. Jag vill få A i betyg även den här gången. Jag ska få A i betyg. Det grejar väl, eller hur? Och hopp! Och jäklar, är det några kvar? Ja, det är ganska många kvar. Men de där hoppar ju inte, de är fortfarande kvar. Vad är det för fusk? Nej! Nej, jag ramlade ner! Jag fick en chans till. Ja, det var ju tur. Nu börjar den saktas ner här. Vad fick jag för betyg? Ah, jag fick ett C! Det var för att jag ramlade ner en gång. Vi ska hämta min engelska bok. Jag gillar verkligen designen i den här skolan. Alltså. Väldigt fint måste jag säga. Time for a pop quiz. Click on the option on the board that is spelled correctly before the timer runs out. Vi ska försöka gissa rätt här. Så det är en del bookcheck. Yes, vi fick extra poäng för att du hade med oss. Answer the question within 90 seconds. It was so embarrassing. Oh, hur stavas det? Embarrassing. Åh, vad svårt. Jag tror inte det är två R. Jag tror det är den där. Nej! Okej, det är ett båt. Det är okej, det där är faktiskt bra. Han har lärt sig det. Det var bara 3 av 13 som fick det rätt. Wednesday.
Ah, hur du stavar. Wednesday. Ja, det är den där. Man uttalar Wednesday. Jag tror Wednesday. Yes. Är det lätt eller svårt eller? Ha? I didn't give up. I learned how to spell the word. Until. Åh, jag tror det är den där. Yes. Nice. I had drank a lot of soda. Det är den där. Nej, okej! Okay. Jag tror faktiskt när jag skrivit på engelska skrivit a lot så har jag gjort B. Jag har skrivit ihop det. Men det är klart att det är a lot. Det är liksom två ord. Okej! Okay. Ja, då har jag lärt mig det. Fan, vad nice. Camelon went in two to protect itself. Camouflage. Ja, det måste vara den där. Yes! Vi kan bara snabbt kolla vad är efter det här. Vad engelska? Vad lunch efter det här? Okej, okay, bra. Vi fick C. Ja! Ah. Okej okay, då. Så, vad ska vi äta för någonting till lunch tycker ni? Ta en sandwich tar vi. Vi tar en sandwich, det blir bra. 12 diamonds kostar den. Där håller de på att göra ordning den. Då där inne går den. Och så kommer den ut här färdig hoppas jag. Nej, okej. Okay. Här blir den färdig. Ge mig min mat. Ooh. Åh, jädrans bananer. Den där var riktigt fet. Den var ju lätt värd sina pengar. Njam. Jaha, nu har jag ätit upp min lunch. Det gick ganska fort. Jag tror jag var hungrig. Så jag får väl sitta här och umgås lite grann med klasskompisarna. Jag pratar om vädret. What a beautiful day, säger jag. Vilken underbar dag vi har, äh? Eller hur, klasskompisar? Jag tror faktiskt att det bara är två killar i den här klassen. Det är jag och Chase. Resten är tjejer. Vad det verkar som i alla fall. Det är lite dålig fördelning där, känner jag. Okej, då är det dags för... vad heter det? Dator. Eller, ja, computer. Vi ska hålla på med datorer i alla fall. Det är den klassen. Åh, alltså, kan jag gå in i hennes... Nej, det kan jag inte. Computerbook, boomily boom boom. Vad är det här för någonting? What? Vad fasiken är det här? Den bara kom ner från himlen. Är den hiss, eller? Hogwid? Vet du vad det här är? Okej, man kom till dataklassen på det viset. Oh, här har de ju också en liten kafetera. Vad roligt! Men nu ska vi fokusera på rätt saker här. Sätter oss här då. Eller vi kanske kan sitta här så får vi en bättre utsikt. Jag vet inte, jag tror jag gjort någonting fel. För jag fick inte upp, man skulle skriva någonting. Men jag fick inte upp det, så jag fick bara ett F här. Det är ju underkänt, det är inte så bra. Men jag fattar faktiskt inte vad jag skulle göra riktigt. För vår nästa lektion, det är kemi. Vi hoppar ner här. Okej, så kan man göra. Vi ska ha på kemi. Kemi är min favoritlektion. Kolla vad glad jag är. Okej, kan man ta bort den, så. Nice. Wow. Vad är det här för någonting? Mix the dry chemicals by pressing the buttons on the bottom. Okej. Okay. Jag kanske fattar. Ah, okej. Okay, jag hänger med. Boom. Jag kan dabba också. Nice. Jag dabbar för att jag är så grym på det här ämnet. Okej. Okay, vi fortsätter. Där. Röd. Där. Röd. Blå. Lila. Blå. Röd. Gul. Lila. Nu ska vi få bra betyg. Så är det bara. Vi ska få bra betyg. Ah, nice! 4 runder vann jag. Jag fick A i alla fall. Vad bra, nu börjar vi få lite bättre. Vi tar den där på den. Det är dans på agendan. Det är dans. Fasiken vad nice. School out. Open your journal or laptop to do homework. Vi har fått läxa. Men, nu är det faktiskt, det är rätt många timmar kvar tills dansen, kvällsdansen är. Så vi skulle kunna passa på att... Vi behöver göra läxan, men vi behöver också fixa en dorm, alltså ett litet vårt hem, vår lägenhet. Jag vet inte vart den finns. Vart är dormen någonstans? Sleeping chambers. Här måste det vara. Hörrni, jag är som sagt ny på det här stället. Hur tar man sig in? Det här verkar vara någon annans hem, va? Ja. Här bor också någon till en. Det är inte mitt ställe. Vart bor jag? Wow, det här var ju ganska flådigt, men jag fattar inte riktigt. Click to lock. Nej, vad coolt. Kan jag låsa dörren? Nice. De verkar ha någon form av spa här i skolan också. Det är ju jätteschysst. Men det hjälper inte oss just nu. Klockan är 4 och dansen är om 4 timmar. Och på den tiden ska vi hinna hitta ett ställe där jag kan sova. Eller så hitta min lägenhet eller vad man ska säga. Eller mitt rum, mitt studentrum. Och även göra läxan och lämna in läxan. Hur ska vi hinna med det här nu då? Hallå! Hogwid och Mad Mellow. Skulle jag... Jag behöver något ställe att sova på. Hur hittar jag det? Där är det någon. Okej, okay, men alla är upptagna. Claim dorm. Oh, vi kan bo tillsammans med Superboss. Hi, can I live with you? Oh, nice. Jag kan bo med honom. Claim. Oh, jag är Superboss. Nu bor vi tillsammans i samma korridor eller i samma rum. Woohoo! Okej, okay, då borde jag kunna gå in här alltså. Eller?
Hallå? Ah, nyckeln behöver vi. Åh, vad nice. Så, här bor vi alltså. Här har vi vårat rum. Vi har vårt alldeles egna rum i den här skolan. Okej, klockan är 5. Vi har 6 och 7. Vi har 3 timmar på. Så vi tar och gör våra läxor. Today's homework. Art homework, okej? Okay? Vänster, ner, höger, vänster, upp, ner. Höger, höger, ner, upp. Så, då har vi gjort art homework. Då är det dags för engelskan. Upp, upp, ner, höger, upp, ner, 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 upp. Vi har gjort allting. Oh, jag behöver, han säger åt mig att jag ska låsa mitt rum. Ah, vad nice. Det är ju fest på gång, eller hur? Vi ska ut och dansa. Så, jag behöver göra om min gubbe lite grann. Pyjama, swimsuit, powerful. En skjorta, det här är kul ändå nice. Det här, nu är jag redo för lite party, hörni. Så, då vet du vart vårt rum ligger. Jag ska behöva bara hitta hit, det ligger typ längst upp. Hallå där, redo för lite dans, spolaren? Det här är Superboss. The Royal Dance is tonight at 7 p.m. Men jag behöver fasiken. Åh oh, nej, vart lämnar jag in? Vart lämnar jag in det här då? Min läxa. Jag måste ju lämna in den. Jag måste skynda mig. Ah, här kan vi lämna in den. Perfekt, vi ska se. Så. Åh nej, tiden börjar bli knapp nu. Jag vet inte riktigt vart vi ska. Vi ska in på något ställe som heter Enhanced Art Classroom. Jag vet inte vart den är. Jag har ju gjort min läxa. Här måste det vara. Här är det. Okej. Okay. Så. Och då, precis nu har vi fått lämnat in alla läxor. Nu kan vi åka till dansen. Hallå där! Är det här borta partiet eller? Va? Superboss, min polare! Nej, dra inte! Han vill dra, skriver han. Kom igen, det kommer bli kul där inne. Häng med nu. Han säger att han vill dra hem. Var inte som partypooper. Nu drar vi in. Kom igen nu. Nice! Okej, vi kan dricka lite punch här. Nice! Okej, hur gör man det? Juicy red punch. Okej, vi tar väl lite den då. Party! Kolla på mig, polarna! Kolla på mig! Jag kan dabba och kolla en drink samtidigt. Bam! Fast det ser mer ut som att jag kliar mig själv bakom huvudet. Ooh, fan superboss. Det här är superboss, det är alltså min rumskompis. Är det din mat här eller? Woohoo! Vi är bara galna, vi bara hoppar omkring här i en pool. Man kan även köpa ballonger, man kan köpa godis. Vad mer kan man köpa här? Punchen. Och nu ska vi rösta på balens drottning och kung. Okej? Okay? Jag kommer helt klart välja min kompis, Superboss. Nice! Klockan 11 sen får vi reda på vem som blir balens drottning och konung. Kvällens drottning är, eller drottning, kung och drottning vart Lenugia, Lunega och Hogvid. De fick 500 diamanter var. Coolt, nice. Men vi kan också kolla här, morgondagens schema. Det ser lite annorlunda ut, det är nya ämnen och så vidare. Så det ska bli väldigt intressant. Lämna tumme upp på den här videon ifall du vill att det fortsätter med just det här spelet. Jag tyckte det var superkul faktiskt. Det var väldigt välgjort Roblox-spel. Så ses vi nästa gång. Så hand om er och kiggelichong.